Och då menar vi att i syfte att manifestera detta så viktiga skifte inom rättspolitiken, det är att vi måste byta namn på kriminalvården. Kan anses vara en symbolisk åtgärd, ja visst. Men en tydlig åtgärd. Myndighetens främsta uppgift ska inte vara att vårda. Den ska vara att låsa in, att straffa, att hålla kriminella borta från gator och torg, skydda vanligt hederligt folk från farliga människor. Och då tänker man så här. Ja, men ska vi inte vårda alls då? Jo, det ska vi väl naturligtvis göra där det är befogat. Men det får aldrig vara huvuduppgiften. Straff ska vara huvuduppgiften. Det finns ingen som helst anledning till att vi svenska skattebetalare ska behöva finansiera någonting utöver det absolut mest nödvändiga när det gäller de kriminella som ska utvisas efter avtjänat straff. Till exempel, det är inte vårt ansvar, det är inte svenskarnas ansvar. De ska hållas inlåsta, helst på mer kostnadseffektiva anstalter i Rumänien eller Baltikum. Sen ska de fysiskt utvisas. Och därför menar vi att den myndighet som har denna uppgift snarare ska kallas för Straffverket. Och därmed så blir det också tydligt att huvudsyftet är att straffa kriminella, det är att ge brottsoffer upprättelse och det är att skydda vanliga hederliga medborgare från farliga människor.